när mörkret sig sänker över bygden så kär, och hoten det växer. Hur länge stannar vi här? Nu är det viktigt att kämpa och tillsammans ta strid. Det gäller nu eller aldrig. Det är förändringens tid. Ge oss en framtid och ett liv på vår gård. Sen en grund. Så vad?